Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna 4 stycken såna här mystery boxes som jag har köpt ifrån Normal. Ni har bett om det ända sedan jag gjorde det sist. Och för er som inte vet det så brukar normalbutikerna sälja såna här boxar. Där är 2 stycken jag har 2 till framför mig. Och just de här som jag har fått tag i den här gången heter hår/skönhet. Och jag köpte 7 sammanlagt, men 3 stycken kommer jag öppna efter det här på min TikTok. Så om ni är sugna på att titta på fler så får ni gå in och kika där. Och jag gör det gärna fler gånger i liksom framtiden. En sak som jag märkte sist när jag öppnade såna här boxar, och det var också första gången jag öppnade dem, det var att om man köper många vid ett tillfälle så är det ofta mycket samma i, för de har ju säkert en stor korg med saker som backar om. Och det kommer säkert vara fallet den här gången också. Men oavsett så ska vi öppna de här idag. Och som sagt, jag kommer öppna fler på TikTok om det är så. Jag vill också att ni ska inte kommentera på hur ljus min bas på ansiktet är. Jag testade, ja det här är concealer då, men Saras nya foundation och concealer på TikTok, och låt mig säga att de är ljusa som jag köpte. Oj, nu rev jag ner lite saker, det var ovanligt. Låt oss börja med en. Här är en som jag var tvungen att klippa upp för att jag fick inte bort den här, förberedde lite innan. Låt oss börja med att plocka upp då en sheet mask. Det här är från Active Mask, deras Hydrogel Revitalizing Champagne No Drip Anatomic Without Rinsing. Det är alltså en sheetmask. Vad roligt, jag har inte testat någonting ifrån det här märket tidigare. Och det ser ju väldigt, väldigt nice ut, hela masken. Vad är den gjord någonstans? Det är ett italienskt märke, ser jag. Jag har inte testat den här innan, jättespännande. Jag älskar ju sheetmasks. Oh, det här är en av mina absoluta favoritprodukter. Jag har använt den här jättemycket förut. Nu är det ett tag sedan. Det här är från märket Revlon. Och det är deras Unique One, jag vet inte vad den heter, Treatment. Green Tea Scent Treatment. Och det här är alltså en, ska se här vilket hål jag kan öppna den smidigast. Det här är alltså tänkt typ lite leave-in balsam. Och den här luktar, åh gud, så himla gott. Jag hoppas att jag kommer få fler av de här, för de här är så bra. Det här är i alla fall typ som en treatment. Man då tvättar håret precis som vanligt, och sen innan man går ut ifrån duschen, alltså när du har sköljt ur allting klart, så skvätter du in lite extra i håret, och sen går du då och stylar det som vanligt. Och det är jättetrevligt, det är jättehärligt, antifrizz och ja men gott så. Jag tycker jättemycket om den här, den är jättebra. Jag vet inte riktigt vad den kostar på normal, men definitivt mer än 78 kronor. Sedan har jag fått ett conditioner, det är Syos. Jag vet inte om jag testat något från det här märket. Det ser ut som ett japanskt märke. Det är i alla fall color conditioner i Tsubaki Blossom. Mm. Luktar jättegott, vad roligt. Japanese inspired. Jag kan ju inte så jättemycket om ingredienser i hårvård, men alltså man kan inte ha för mycket shampoo, balsam och sånt eller. Jag tror att jag får göra så här, jag får ställa saker framför mig och flytta på lådorna. Sedan är det en Boutique Nail File Collection. Det är en glasfil och en vanlig fil. Och glasfilar är ju otroligt snälla, så om ni har naglar som ofta spricker och sånt, ta med en nagelfil i glas. De är nice, gud vad nice, man kan aldrig ha för mycket nagelfilar tänker jag. Nu gör jag mina naglar på salong just nu igen. Men man har ju andra naglar på kroppen och så. Vi får se. Sedan har vi ifrån Cutrin deras Nordic Expressions Bio Plus Original Active Shampoo för dandruff. Jag har en väldigt, väldigt torr hårbotten. Men jag vet inte om det klassas som dandruff liksom. Spännande i alla fall. Står jag fram på svenska bak, så det är nog ett svenskt märke. Aldrig hört talas om. Sedan har jag en manparfym, och det är Eau de Toilette for Men. Den får väl Fredrik då. Söt. Luktar gott. Det lilla jag kan känna. Men jag tycker också att mansparfymer i regel luktar typ likadant. Sen har jag inte mindre än 3 stycken naglack i den här första då. Och det är ett orange. Och de här är jättebra. Color Show från Maybelline. Gult och ett typ skimmergult. Söta. Jag vet en systerdotter som skulle älska dessa. She will have them. Och sist men absolut inte minst i den första lådan då, så är det Wet n Wild's Pressed Powder. Det här är jättebra. Jag visste typ inte om att Normal hade Wet n Wild. Fan, har de Wet n Wild i butiken här? Det är fan tveksamt. Jag tror inte jag sett det i alla fall. Jag älskar ju Wet n Wild. Jag har faktiskt tänkt att jag skulle göra ett full face Wet n Wild snart. Är det något ni vill se? För det är ett jättebra budgetmärke.
Okej, okay. Första lådan, definitivt. Jag kommer definitivt behålla Revlon ansiktsmasken. Om pudret är i rätt färg så kanske jag behåller det också. Naglacken får min systerdotter. Jag gissar att det kommer komma lite mer naglack i de här eftersom det låg så många i den här. Och hon får välja vilken färg hon vill ha. Och så, men alltså jättebra första liksom låda. Jag vet inte varför jag ska lägga allting. Man kan ju städa bort det från bordet innan man börjar, men det gjorde jag ju inte då. Den här har jag också till att öppna. Då ska vi se här. Här har vi två stycken sheetmask. Och det är samma sheetmask som vi öppnade förut. Jag hoppas att den är bra. För att jag gissar kanske att de här ligger i alla då. Eftersom jag fick två i den här. Jag hoppas att det är lite, inte bara samma saker liksom. Sedan har vi fått. Det här är inte riktigt samma eller? Vi ska se här. Ja, det här ser inte riktigt. Nej. Det här är också anti-dandruff shampoo. Men de ser lite olika ut. Jag kan inte svara på vad skillnaden är eller om det typ bara är paketen. Men det är också det där dandruff då. Eller kanske olika storlekar. Den här känns lite tyngre än vad den första gjorde. So many big things. Vi tar upp den här igen. Sedan så är det en artificial nail och tip remover. Jag gissar att det är typ som en aceton typ. Ja, precis. Som naglaxportagning helt enkelt. Och det kan man göra för att såka bort gelé och så. Sedan har jag en men, också från Cios, det där balsamet som jag fick. Det är för men shampoo normal hair i travel size. Den här kan Fredrik ha, vi ska ju resa utomlands i augusti. Så den här kanske Fredrik vill ha till typ den resan. Det är väl bra, luktar. Den här har varit öppen också, det var inte så nice. Kolla, det har varit en explosion. Men, det är bara shampoo, det kan han säkert använda ändå. Sen har vi någonting tungt här, och där är shampoot. Jag fick ju balsamet först. Ifrån Cios, deras Subaki Blossom. Så det var bra, nu har jag ju båda. Hade jag varit normal. Åh, gott, den här luktar verkligen. Undrar om de är bra. Hade jag varit normal så hade jag lagt dem här i samma. Men det kanske blir lite tungt och lite mycket i typ en och samma box. Men ja, jag vill använda samma, ja. Och älskar Wet n Wild Color Icon Bronzer. Det här är Bikini Contest som är typ en av de ljusare färgerna. De här är jättefina. Jag förstår varför de lägger de här i mystery boxes. För de har bytt förpackningar på de här och de är fyrkantiga. Men jag älskar de här och jag tycker formulan på den här gamla Color Icon Bronzen är ännu bättre än de nya. Alltså den här var bättre än de nya. Så definitivt ett svinbra, en svinbra grej att få i lilla boxen. Åh, jag har fått en till sån acetongrej. Alltså det antar jag att man typ inte kan ha för mycket. Det kan man ju använda till massa saker. Men jag har säkert asmånga runt omkring mig som målar naglarna. Som inte jag någonsin har gett något. Och sen i botten på den mystery baggen så är det två stycken naglack. Det är ett mauve kiss och ett gult i den här color show. Och den här formulan från Maybelline tycker jag jättemycket om. Den här brukade jag använda jättemycket när jag målade mina egna naglar. Jag tror faktiskt att jag har en hög hemma. Så det var ju roligt. Den här boxen, jag gillade nog den förra lite bättre. Men vi ska se, här har vi i alla fall den tredje. Och här sticker det ut någonting. Oj, innan jag drar upp den så finns det en Tangle Teaser. Och det är en gul Professional Detangling Hairbrush. Och Tangle Teaser är ju liksom goals. Alla har väl använt en Tangle Teaser någon gång, tänker jag. Och den är, det är superkul att få. I really enjoy that. Jag är övertygad om att min systerdotter och så kommer tycka om dem också. Och sen här, det är en sån här man kan tvätta ryggen och sånt med. Det här är ett jättebra tips. Om ni har exakt en sån här så kan ni sätta eran brun utan solvante på. För att den här puffigheten på den här kommer hålla den på plats. Och så kan ni brun utan sola er på ryggen. I'm just saying. Men jag har en sån redan. Exakt den här tror jag att jag har köpt på normal faktiskt. I badrummet till just brun utan sol. Som ingen får tvätta sig med liksom. Men den här kan vi ha till och skrapa ryggen då. Fan vad nice. Det uppskattar jag. Sånt där som man ändå liksom kommer använda. Sedan är det två stycken till av den här sheetmasken. Alltså den här sheetmasken, hörni. It better be good because I have plenty. Och det är nice. Många sheetmasker är ju väldigt, väldigt bra. Så vi får se. Jag har väldigt många sådana nu i alla fall. Vi får ha sheetmaskparty. En till acetongrej. Har jag fyra nu eller? Ja. Ja, I have plenty. Sedan är det, den här kanske är för mig då. Det här är från det där Nordic, svenska märket som jag pratade om. Bio Plus Original Balance Shampoo Dryness Relief. Och den här tror jag är mer för min då. Som får, vad ska man säga, för doftare då? Som får inte direkt mjäll, men jag är så torr. Åh, jävlar vad gott det luktade.
väldigt fräscht, som är så torr så att jag nästan fjällar, förstår ni? Återfukta och vårdande schampo för torr hårbotten. Måste definitivt googla lite mer alltså. Jag hade hoppats på lite mer smink i de här, men det står ju faktiskt att det är mycket hårskönhet. De första jag köpte var ju väldigt mycket skönhet bara. Sen har vi återigen en Men Power Shampoo. Är den här också använd då eller? Nej, den var oexploderad. Så den kan ju Fredrik ta med sig då. Sen är det All the Perfume. Det är ett sån här liten sko på. Mrs. Perfect Imperfectly Perfect. Gud vilket mycket perfectigt. Jag älskar ju parfymer. Spännande. Jag tror aldrig att jag har. Den här är ju också använd. Det är ju lite äckligt normal. Det här är ju typ den tredje saken. Som är använd. Åh. Den här luktade jättegott. Mrs. Perfect Eau de Parfum. Här ska jag definitivt spara. Jag älskar parfym. Sedan har jag tre stycken nagellack. Som sagt, min systerdotter kommer ju leva life. De här två rosa kommer hon ju dö av. Det är Bubblicious. Nej, det är två stycken av samma. Ja, då kan hon ju få ena. Och så ett gult skimrigt. Som sagt, de är jättebra. Och hon älskar ju måla naglarna. Det är ju liksom typ det roligaste man kan göra. Så de blir hon jätteglad för. Och sen i botten så är det någonting från Wet n Wild igen. Och det är ett pressed powder precis som jag fick förut. Och det är också i samma färg som förra. Så det var väl ändå helt okoroligt. Jag tycker nog typ fortfarande att den första vi öppnade var roligast. Men jag tror kanske att det är för att jag gillar den här unik one treatmenten ganska mycket. Alltså jag har inte använt den på ett tag, men jag tyckte ändå väldigt mycket om den. Eller fan, den här var ju nice med den här lilla borsten och så. Jag var tvungen att ta en slurk Coca-Cola. För att man blir ju bra trött i, alltså i halsen. Men vi har ju en till att öppna. Och den här har vi inte. Jag trodde att jag hade pre-öppnat dem. Alltså så att det var enkelt att öppna den här. Okej. Nu tjuvkikade jag. Jag har fått en till Tangle Teaser i alla fall. Och då vill väl hon ha den rosa säkert då. Men det är bra för jag behåller gärna en själv. Min systerdotter får ju allting hon pekar på. Det är mitt största nöje i livet. Att skämma bort henne. Och älska henne så mycket. Och hon kommer älska den rosa, så den ska jag definitivt spara. Fan, en Tangle Teaser är dyr hörni. Jag vet inte vad den kostar på normal. Men jag har nog köpt en Tangle Teaser för typ 200 spänn tidigare. Så det känns kul. Jag kanske gör någon liten giveaway liknande grej i den här inte i den här videon, för det hinner jag nog inte. Men kanske på någon, ja, jag kanske gör det någonting framöver på TikTok kanske är enklast. Och jävlar vad jag nös hörni. Sedan är det då en till sån där som jag sa att jag gillade så himla mycket treatment, men jag behöver nog kanske inte 100 såna här, men ändå nice. Den här är verkligen, jag tycker jättemycket om den. Sen har vi fått en till Balance Shampoo Dryness Relief. Och det blir ju lite samma sak som jag pratade om tidigare. Att när man köper flera i bulk. Jag borde köpa några stycken. Alltså när jag är där, du vet, köpa en. Ställa undan och så göra dem i omgångar. Är det någonting som ni skulle vilja se och vill att jag öppnar mer såna här grejer, så gör jag ju det. Snart börjar ju adventskalender öppningsperioden. Så då blir ni väl trötta på mig. Så det snäller om det. Sen har jag fått en till Cios. Deras Color Shampoo. Är det någonting nytt i den här? Nej. Vi har acetonet igen. Vi har nagelfilarna igen. Och de är jag faktiskt väldigt, väldigt nöjd över. Och vi har tre stycken nagellack. Och alla är i samma färger. Så att min systerdotter kanske vill ha dem och ge till sina vänner eller så. Men jag tror att jag plockar ihop en liten typ så här. Tävling eller någonting. Jag vet inte, till någon av er kanske. Så att ni får chansen att göra. Men jag tycker att de här var roliga. Jag tycker definitivt att jag har fått mina pengar liksom worthwhile. Och som sagt, jag har ju tre stycken till att öppna. Och de kommer jag öppna efter det här nu på min TikTok. Så de kommer här någonting framöver. Om de inte redan ligger uppe. Så det tycker jag är kul. Vad var det roligaste jag fick då? Alltså jag måste säga till treatmenten, jättebra. Jag hoppas ju väldigt mycket på de här sheetmaskerna också. För att är de bra, I'm good. Då kommer de användas. Och sen gillade jag ju verkligen den här alltså. Jävlar vad gött. Super nice. Super tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att följa mig på TikTok som sagt för att se fler. Glöm inte bort att prenumerera här på kanalen. Jag gör skönhetsvideor 3 gånger i veckan. Och från och med typ 1 september så kommer jag att unboxa 100 plus adventskalendrar. Vi kommer ha så kul hela hösten. Så glöm inte bort att trycka på lilla prenumerationsknappen så att ni inte missar det. Och sen så syns vi igen snart. Hejdå!